Mars 2017. Jag vet det. Och vet du varför jag vet det? Speedrunner. Jag har Felicina fan också. Oh my god. Oh shit. Ah jävlar, gaming. Just det, så var det 2017 nu. Vad tryckte du på nu? Control S. Det blir ingenting. Okej, okay, game. Jag gillar inte micken. Hä? Jag gillar inte micken så mycket. Är den, alltså... Jag vill säkra på att den är liksom här som man ska snacka och inte här. Nej, jag har ingen aning. Jag gillar... Alla har den så här, men jag... Något säger mig att det kanske ska vara så här. Fast jag vet inte. Maybe not. Den har ju sig en kant. Som sagt, jag kan inte så touch. Jag kör bara om så här gaming mic. Ja, du är äkta gaming. Ingen extern jävel. Sånt gillar vi inte. Vad är grejen med Sonic? Ska du actually köra han eller bara... Bara fucka runt lite. Okej, okay, nice. Ska du köra han mot mig? Nej. Inte mot Peach i alla fall. Vadå? Han är typ en av Peach tjänstemärket. Ja. Enligt Mutex i alla fall. Ja, men det blir han inte. Min Peach är för bra. True! Kör Fox. Om du kör Fox, du kör så. Det är en bra matchup för dig. Ja, men min Fox är garbage. Du såg ditt min Sonic, Kalle. Ja, i och för sig. Men nej. Alltså, jag kör inte så mycket. Jag kör typ inte Fox. Jag kör alltid Fox, men han är också alltid garbage. Vi måste köra Cloud mot Sonic, du vet inte. Kanske. Jag tror det är bättre än Peach. Men jag vet fan om det är bra. Han är en av de karaktärer som min lineup inte riktigt täcker. Om jag går upp 2-0 mot dig, då kommer jag. Då kör jag Sonic. Oh my god. Jag ska vara lite av en fegis idag. Kommer du gå Steve mot mig? Nej, Steve är borta för tillfället. Ah, nice. Han är inte så rolig. Skönt att höra. Eller, han är lite rolig, men Sonic är roligare. Sonic är fan ganska kul. Inte för att jag kan göra ett skit med honom, men jag kan göra liksom spin dash home attack. När man kampar och börjar lära sig hur man kör sig lite kampigt, då är han fan asrolig. Han bara springer cirka runt folk. Ja. Alltså att bara springa iväg från motståndaren, det ger sån dopaminkick. Dasha bak. Oh jävlar, fan vilken play. I'm so good. Jag undrar genuint, varför kör inte Fife för Sonic? Han har redan Sonic-spelstilen, han kör Joker, det är... Sonic kan inte göra Fife-tecken på PS2. Men vad sa du? Sonic kan inte göra Fife-tecken på PS2. Kan han inte? Nej, jag vet inte fan. Men den här där man åker just det, in i kanten. Ja, yeah, exakt. Min captains, fucking efter captain, fucking captain Falcons. Jävlar vilken mål. Anyway. Det är mycket, mycket rage idag. Båda mina två motståndare jag mötte till oss blev jävligt mad. Båda jag mötte var lite depressed idag. Ja, fan. Den här trooper, han gick fan... Gissa var en secondary, han gick sin secondary mot mig. Gissa var... Jag vet inte ens vem han som är med. Aegis. Ja. Hela hans grej att han kör Aegis och han sitter och bara campar. Det är hela hans grej. Så ja, är det han som platform campar och skit, ja, som Johnny mötte? Det är säkert. Han kör såhär Pyro, han brukar göra Cyber och sen hoppa runt. Ja, ja, ja. Men ja, gissa vad han secondary är, om han kör så. Såhär, han har Sonic. Nej, det är Mi Gunny. han gick Gunny mot mig. Oh my god. Han såg inte så glad ut med... In the back game. Ah, okej. Okay. Och du körde Sonic? Mega Man, exakt Mega Man. Man ser ju på stock iconet. Det är fan sant. Jo. I was never book smart. Men det är på start GG, om man kör så online turnering. Man väljer sin gubbe och man ser stock iconet. Mm-hmm. Jag körde Gunner och tror att det var Mega Man. Det har hänt. Okay. Junior. Bosse så. Funkar kontroller så att säga. Det verkar inte funka. Knappen är fortfarande röd. Eller jag vet inte om det funkar.
Han är i Spanien. Så varför han åker bara skitvänden i bil. Så sekunden som händer. Duktig idag var han att göra way bounce down bit. Ja, yeah. Coolt. Du fan skickar den där nu. Ja, det var frågan. Kan vi banna Bayonetta? Ja, varför inte? Jag är down. Fuck it. Var fast i och för sig... Jag möter hellre Rage Bayo än alls fucking Shulk. Okej, vi vann alla Kevin second. Det är fan sant. Fan för att vara asrik. Han ska inte in och pengar i det. Nice, tack Emil. Emil, har du mött hans Shulk? En gång, hur gick det? Jävlar, okej. Okay. Du tar en shot faktiskt. Men du... Shit, det låter inte så hemskt. Nej, guess not. Kanske inte. Ja, fan, jag hatar Didi. Didi vinner mot shot, jävlar. Så pass. What the fuck? For real, for real. So true. Det finns inget att säga om den här gameplayen. Nej. Jag fattar inte. Commentators, alltså såhär. Professionella commentators. Sitter de och koncentrerar på gamet? Nej. För det kan inte jag göra samtidigt som jag snackar. Ja, jag kan de inte läsa kläder, tror jag. Det är genuint omöjligt för mig, känns det som. Nej, jag Men ja, nej, jag har inte fucking kollat på gamen. Bra jobs från Kevin. Mycket bra pickups. Så sönder den här jävla leksaker. Det ska inte behöva. Junior är bara sån i Cloak. Ja, det får man tycka. Det är... Både hela side B, det stämmer. Ja. Side B uppe. Exakt. Lite upper combos in there. Hans side B borde funka på så här, samma sätt som Sonics. Så att man kan typ ladda den, så här, hoppa ut ur den. Jag kan väl hoppa ut ur den? Ja, men du måste åka. Sonic, han kan ju hoppa ut ur den när den laddar. Ja, jo. I alla fall down ben, inte side B. Eller Sonic side B är jättekonstigt. Jag kan fortfarande inte se skillnad på side B och down B. Vad säger du? Jag kan inte se skillnad på side B och down B från Sonic. Om man laddar sin side B så är det svårt att se. Det är typ den ena är rund och den andra ovalen och bullshit. Ja, det är, så jag kollar inte på det. Men, ja, nej, inte jag heller, det men det är det jag hört. De låter olika. Ja, för ja, den ena låter du, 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 du. Down B man måste trycka på den. Och varje tryck gör en ljudeffekt. Ja, exakt. Och den andra låter bara... Ja. Men om jag hör du, det finns liksom ingenting så här. Okej, du kanske vet. Okej, han gjorde den här moven. Jag vet inte fan vad skillnaden är liksom vad jag ska göra mot den liksom. Down B, det är ju den här multihitten som inte har invincibility. Okej. Och så här, vi har ju invincibility. Det är väl det skillnaden här. Det är farligare att bli träffad av Down B, för det är den som ger alla confirms. Är det den som kombar in i fair, eller är det båda? Yeah. Okay. Eller alltså, side B kan komba till grejer, men det Down B är mycket bättre som en combo starter. Mm. Om man måste basically charge den, right? Försäker om Down B nu? Ja. Man kan charge den jättesnabbt. Okay. Alltså Sonic, man märker inte så att det är en fucking charge, för han märker sig jävla snabbt. Den kommer ut direkt från honom. Det här var ett close game, at least. Jag hör lite tilt från Andreas. Man ser det på honom också. Jävlar vilken aggreverande loco. Ja, mycket starka känslor. Han är typ en sämre clown. Han är väldigt speciell. Det här är semifinal. Sephiroth står ut väldigt mycket bland alla sorties. Han kör samma gubbe, samma bana.
Han tror att han tar Kevin. Det gick ju typ bra. Jag kollade inte på game. Jag tror inte det var nära. Jag kanske har fel. Alltså det var ju last stop, last hit liksom. Var det last stop? Ja, yeah, båda på 150 typ. Jaha, okej. Okay. Nej, det missade jag. Jag tror att Kevin hade två stops. Det kanske han hade, ja. Jag tror det var last hit. Vi är så bra kommentator. Det är det jag säger, jag kan inte titta på matchen. Det är för svårt. Wow. Jukes. Jävlar vad seriös han ser. Åh jävlar. Han är locked in. Och han punishar upp i Archil. Tack Sly. Uppskattar stort. Team Fear. Jag hade fel med grejen i sugen. Jävlar. Tech. Vad händer här? Och så är vad händer i sättet? Något sjukt här. Något sjukt? Andreas jukade Kevin första stocket med uppskjö. Jävlar. Okay. Det är det enda som har hänt hela sättet. Ja. Förutom att Kevin... Inga andra plays. Kevin och Kevin. Där har vi definitivt en dashtag. De började sättet med att Kevin ledde 2-0. Precis. Det känns som att Kevin behöver typ den också. Laggar det? Eller vad? Nej. Tack. Mattias hjärna är den som laggar. Mattias har kört så mycket online så han bara ser lagg även när vi är offline. Oh. Sitter fast i jävla... Han är fast i online. Fin dance smash. Brukar tror han är emot. Din stream laggade. Ja, det är bra att veta. Det är bra, då får du inte streama med det. Varför watch party här? Lägger du watch party? Ja, om någon vill restreama där så får ni gärna. Det är långa views. Jag kan restreama så här. Jag står och streamar på mobilen. Brr, bam! Ja, kanske. Jag vet inte. Sitta och bara streama här på mobilen och bara peka och kamera till mobilen? Ja, ingen stoppar dig. Jävlar vilka... Ska man bara gå in nice där och lägga konversion och stora skärp på stora konversion. Jag gillar dina gamer-termer. Jag har stream på kommentaren. Du har bra gamer-terminology. Ja, det är ju totalt gamer. Försök hitta bald spots. Gamer Incorporated. Walk of grab. Han överlevde. Fy fan vad han mashade. Det var... Han dog på typ 10% av det där förra gamet. Men då hade också Rage full, Max Rage. Kevin vill verkligen inte förlora där, jävla svettis. Alltså om man kollar på player campsen, det ser ju verkligen ut som att Andreas är den som såhär, by far svettas mest, men jag tror fan inte det. Oh! Var det en weak hit typ, eller är det bara så fort? Nej, det var weak hit. Ofta den har en weak hit. Tipper sweet spot. Ah. Mint har slängt ut några läskiga spottar. Alltså. Jag kollade på Port Priority igår. Det var någon base mage mötte någon Bey och Idag eller något sånt. Och han missade rest på 1-10. Och Idag är jab på 1-10 och det fucking dödar. Oh my god. Mycket bra. Det har fucking stannat upp. Mix up timing. Fucking bait. Upp in i en dude pack. Skill. Han är död. Inget hopp. Mycket bra edgeguard. Skill issue. Vem hejar ni på i port? Jag har ju en fantasy team. Jag har lagt några killers där. Jag hade Ashlifter 01. Det var bara någon som kostade $10. Det minsta. Jag hade Blåhaj. Ja! Det var någon Blåhaj där. Jag behövde dem för jag hade topp 4 seeds. Så jag behövde såhär två skitiga. Jag behövde två avskitiga. Spargo, Akulamia, sen är det bara... Det var exakt dem jag tog. Jag tog de tre, men var det inte så. Bara på mig. Så har du Sonics och Spargo, jag tog de två. Ja, och Mia. Och sen de som var lite mer surprise. Nej, jag tänkte Sonics, jag sa... Ja, men Sonics är också med. Ja.
Sen hade jag min Adelima, Samuel. Och vet ni vem Samuel är? Riktig broder. Det är som T.O. är Battle of BC. Han är main T.O. tror jag. Var det dit du skulle? Ja. Det han bjöd in mig faktiskt. Så jag la honom på min fantasy bara för det. Han måste fan performa då. Men han är, alltså, han är helt okej. Okay. Han kom ut ur pools. Sen har jag min favorit Anders FN, Anders Fortnite. Han är Siski. Fucking god. Oh! Smash 4. Vet du, vi brukade göra några av Andreas där. Ja, för då, yeah. Ja, du vet om det. Ja, jag vet exakt. Det var något double set. Jag känner det fortfarande som min SDI. Det var något set i Smash 4. Han trodde att man skulle SDIB och uppåt. Han gjorde det i turnering, så han dog på 0%. Han dog på 0 av såhär first hit uppe. Ja. Tyskland gärnar av honom. Ja, innan de landar. Det var ändå, roligt att han testade i turnering dock. Det är asroligt. Men jag tror att man ibland ska SDB upp om man på hög procent. Ja. Men jag gör det ibland, om man gör det hårt nog så kan man alltså om man gör det, sen gör man det på CB också. Då måste man högt upp att man inte kan follow upp. Eller man kan airdodge sig igenom liksom. Om man gör det, hon måste använda ett hopp för att komma till dig. Yeah. Och då kan du inte fortsätta sin BS-grej. Jävlar, hon får piss nu. Men om man kan också bara fucking dö randomly. Ja, det måste vara på halv procent. Det är den. Det känns ändå som Mint har lite momentum trots att han ligger under. Ja, ja, jag tror han är där i Daniel. Det är dem jag vill köra. Ingen American Air Dodge. Nej då. Han har gått från att se arg ut till att se, vad ska man kalla det uttrycket? Minitiltad. Ja. Uppgiven, det är ett ord. Jag tror att det är ett ord. Det känns som det beskriver vad jag tänker mig i alla fall. Vart är Elias Steve? Jag är i min Sonic Face just nu. Tyvärr. Taudix. Jag har kört ett set Sonic mot Geometric. Det gick han ska köra all Sonic mot mig också. Ska jag? Yeah. All Sonic. jag kanske testar ett game. Alltså bara game one. Jag vet inte. Ja, säkert, men jag kan inte matcha upp, så det är ju den. Du spelar inte matchup, du spelar med Sonic. Ja, jag kör Sonic som en vanlig gubbe först. Om det går dåligt så kampar jag lite. Om det går bättre så fortsätter jag så. Det är då. Han är ingen double up. Oj, det här är ju comeback. Hold on. Ah, han hade det. Idiot. Nej, jag dör. Ja, nej. Tjockis. Okej. Han har en chans. Hur mycket för att du ska spela Falcon i bracket? Mot vad? Inte mot vad? En hel bracket, 500. Men inte mot 1000 mot mig specifikt. Har ni tänkt på det här? Okej. 150 så kör jag Falcon mot vad? 150. Det är min deal. Jag kommer att han kommer att airdodge från ledge. Okej, dash. Va? Ska jag? Kanske. Ändå ganska close 3-1. Nu ska vi gibba. Är det vi? Jag kör inte gaming. Jag kör Bay, jag förlorar game 5 mot Bay. Bay, Bowser Junior!